Mina händer, de är ju skitröda. Det kanske är mina ringar. Men nu skiter jag i dina händer. Ja, men fortfarande jätteröd. Men du är ju naturligt flammig. Så ser jag inte att den är röd. Men där är den jätteröd. Fast här ser inte lika illa ut. Låt mig kolla. Det var inte farligt, eller? Nej, det börjar gå ner nu. Du får backa lite då. Nej, det är så kort. Apparently. Men jag har något på näsan. Men du har väl ett sår? Ja. Du ska inte röra på det, då blir det bara värre. Nej, men det stack ut. Du kan inte höja kameran något. Det här ser inte roligt om jag får plats i rutan. Men nu är den för högt upp. Kolla, det är liksom... Nej, det är jättebra. Men ska jag sitta på en kudde eller vadå? Men... Ja, jättebra. Nu är inte du huvudpersonen. Ska de lamporna vara tända? Det ser konstigt ut. Nej, men det är ut. Fint. Eftersom det är två bollar bakom oss. Vi kan ha en helt annan konversation i typ 10 minuter. Så lägger vi upp det istället. Mm. Istället våra hår. Ja. Goals. Samma hårfärg. Det ska inte vara så dyrt som ditt. Nu börjar jag gråta. Oj då. Det blev så känslosamt här. Oj, oj, oj. Det var priset på håret som jag inte. Hejsan på er och välkomna till en video med min mamma igen. Hej hej. Det var ett tag sedan. Jag har planerat något briljant här tillsammans med er. Jag har en ring på dig idag. Ja, jag vet. Sett. Nej, jag vet. Det var därför mina händer är röda. För att typ kvävs. Jag ska gissa youtubers här. Jag ska presentera här. Förlåt. Idag ska mamma få gissa youtubers genom att bara höra deras röst. Det ska bli väldigt intressant. Ja, fast det... Egentligen, jag känner dem bara på rösten. För jag tittar aldrig på youtubers. Jag hör dem när du och Ida tittar på dem. Ja, precis. Jag tror ju ändå att du kommer vara rätt bra på det här. Ja, jag vet inte, mitt repertoar är väldigt... Vadå? Repertoar. Vad heter repertoar? Att jag har väldigt få som jag känner till. Så det är inte så många jag kan gissa. Men vi får se. Det beror lite på vem du väljer förstås. Jag har tagit upp lite youtubers. Det blir typ 13 stycken. Så det blir en himla... 13? Ja. Kära någon. Det kommer vara hela dagen. Jag vet inte hur vi ska så här, poängsätta detta. Ja, vi kan ju skriva ner. Vart? Vart papper. Okej, så jag tycker vi... Jag är livrädd. Livrädd? Ja, men... Okej. Okej. Ska vi sätta igång då? Ja. Här är första youtubern. Selma somnade. Selma, vem sjukken är Selma? Hon är tid så att hon slår upp tidigt idag. Hon somnade 12:30, vi somnade runt 1 för att vi satt och kollade på JVM. Och sen jag har ingen aning. Ska jag känna henne? Ja, eller vet du vem det är? Måste du göra? Är det hon, Helene Tors? Någonting? Ja, det är hon. Alltså för det är den enda... Men Rick, jag håller ju på att leka massa med någonting nu. Hon har något roligt. Jo nej, jag har nog aldrig hört Helene Storsgården någon gång. Jag vet inte ens riktigt vad hon heter. Det heter Torsgården. Ja, Torsgården. Men det, jag vet ju att hon har två små barn. Det var därför jag gissade på henne. Ja. Det lät som om det handlade om ett barn. Får skriva upp ett poäng nu? Någon då? Ha? Någon? Nej, jag gissade ju rätt. Det går bra nu. Okej, är du redo för nästa? Ja, visst. Jag skämmer. När jag ser min garderob så ja, men det är hon, Therese Lindgren. Det, du är ju bra på det här. Ja, henne känner jag. Eller henne har jag både sett och hört. Det roliga är att du säger att du känner dem. Du vet vem de är. Ja, ja, okej. Okay. Mamma känner hela YouTube-communityt. Nej. Okej, okay, nu kör vi nästa. Jag tänkte bara rocka det. Jag gillar det på det sättet att det ser mer fylligt ut. Ja, men det kan vi. Det ser fräschare ut. Alltså, vad är detta? Ja, men Cammy har vi hört så mycket. Jag älskar Cammy. Jag blir lite provocerad här faktiskt. Mm. Men vi går väl vidare helt enkelt. Alltså tänk om du nailar alla för att det var tråkig video då. Vad gör jag då? Nej, vi är inte tillsammans. Vi är bara vänner. Jag vet inte, jag fattar inte. Varenda är det tjej och jag tror de flesta är tillsammans med. Ni kanske fattar typ, det. Det är bara så vissa tjejer jag kan träffa. Ben Mitkus. Ja.
Alltså du är bra. Fast får du alltså, poäng, får du verkligen poäng för den? För du sa Jocke först. Ja, jag sa Jocke först. Fast du hade ju rätt för, då. För det var den enda, men du hade ju enda rätt. Man gjort. Ja, men jag vet typ inte många. Ja, men jag gissade heller. Ju rätt. Ja. Jag tycker att jag får en poäng. Ja, okej. Okay. Så, 4. Ja, vi tar den här då. A story time as well as like get ready with me. So you know a lot of shit has happened in my life and I haven't been filming the long hair. The only videos that I've been like uploading hon is like in America. And I'm getting ready. I'm gonna update you guys on life and why you don't know this background and why I have black hair. Jag kommer inte på hennes namn just nu. Ja, men vad heter hon? Sasha heter hon. Ja, ja. Någonting. Rickardsson. Ja, se vad du kan. Det är väl 5 då. Det är väl 5 då. Så himla stolt där borta. Ja, det är väl 5:e nu va? Vi kör nästa då. Ja. Kolla, jag har liksom så här en fin så här hoodie. Men alltså mina byxor, alltså, det är en helt annan färg. Alltså kolla. Det är så snyggt. Vem är det? Ah, ja, tur att jag inte ska någonstans då. Vi kör igång på direkten. Ni är min what's in my skuldbag. Ja, inte den blekaste aning. Va? Är det Lin? Nej. Är det du? En gammal? Är det du? Nej. Jo. Min väska är ut och den kommer från Chiquelle. Chiquelle! Men vad det lät speedat där. Hur många energidrycker hade du druckit där? Jag hade nog aldrig rört en energidryck vid det där laget. Hur känner du inte igen rösten på ditt eget barn? Men jag säger det att det lät så speedat. Du har levt med mig i 17 år. Det borde ha satt sig nu. Har du papper? Jag måste torka tårar. Jag tänkte när du satte igång den vill undra om hon klämt in någon från sig själv. Men jag kände inte igen din röst alltså. Jag fick en poäng va? Fick du verkligen det? Eller? Jag vet inte. Skitsamma, jag får den. Men att du inte kände igen mig alltså. Nej, jag gjorde inte det. Det var bara en gissning. Länk i beskrivningen. Ja, det är Jocke Boy. Vår förra vlogg och där får ni... Ja, du är bra på det här. Ja, han känner man ju igen. Jag vet inte någonting sånt. Så jag plötsligt så pekar jag bara, oh my god, det är den där butiken som har jättenice tights har jag hört. Jag måste gå in och prova för jag har aldrig testat dem. Och... Ja, är det Linda? Nej. Alltså, jag tror att den enda, förutom Therese, det är nog bara Therese och Cammy och Lin. Änti vet du vem det är. Henne känner du igen. Ja, henne känner jag igen. Ja. Vad kan detta vara? Någon som ska köpa tights. Vem sjutton? Amanda Lundgren. Ah, nej, henne har jag varken hört eller. Och testa och han bara okej. Okej. Nej, ingen aning. Ja, det fick jag då. Det har ju typ varit lite så här inne att folk gör så här videos när de typ svarar på rykten som folk har hört om den. Så att jag bad er på Instagram, skriv på DM om ni har hört någon så här rykte om mig. Och jag fick jävligt mycket rykten och jävlar vad intressant det var att veta vad folk har sagt om mig. Så att jag tänkte helt enkelt svara på dem och berätta om dem för jag är just med. Vem 17 är det? Är det hon Jennifer Bratt? Nej. Hon är yngre än mig. Yngre än dig? Rykten om henne som sprids. Är det verkligen någon jag kan känna? Ja. Igen? Ja. Du vet om det. Johanna Ottosson. Nej, det vet jag inte. Jo. Nej, jag har aldrig hört henne. Har du inte? Nej. Nej. Jag har bara hört rykten. Där la du den. Jag vet inte hur Lins röst låter. Så jag kommer att visa Lin på varenda tjej. Uteslutningsmetoden. Ja. Okej, nu kör vi nästa. En ganska skum en. Hur många följare måste jag få för att få en dejt med dig? Alltså antalet följare är nog det sista som skulle påverka vem jag vill att dejta. Relatable. Hon låter bekant, men jag vet. Alltså, jag är jättedålig på detta, märker jag. Det började bra, men... Ska jag säga vem det är? Ja. Lin! Var det Lin? Ja. Ser du? Alltså, jag borde gissa att vem var dumt. Jag gav upp den där Lin-gissningen. Okej, ska vi gå vidare? Ja. Men det jag gjorde med
redan Karl och Ladda. Var att jag fixat stallet. Allting är helt klart. Var det Jennifer Bratt? Mm-hmm. Ja, men jag brukar bara känna igen henne när hon börjar prata om hästisar. Och det sa hon inte än. Men det var rätt i alla fall. Okej, hallå, jag har ju bara sista kvar nu. Mm. Åt så att man kan välja själv hur man vill ha den i midjan. Ja, men det är... Och jag gillar ju att verkligen... Jag vet inte riktigt vad de heter. Åt till min midja. Jag vet inte vad de heter på riktigt. Älvstränderna, säger Ida alltid. Nej. Inte? Var det inte då? Inte? Jo. Nej. Uh-huh. Vem var detta då? Bianca. Jaha, nej men henne har jag nog aldrig hört heller. Jag har bara sett henne i tidningar. Men du har ju hört henne. Nej. En liten slits här fram. Den här var jävligt snygg. Jaha. Det var lite tråkigt, hade du inte någon mer? Det gick så dåligt där i slutet. Ska du gissa någon? Jag? Det borde vi göra en video på. Så får jag se om jag ändå kan YouTubers. Men jag har ändå hållit på med YouTube i 7 år. Jag borde ju veta communityt nu alltså. För det här laget. Annars är det ju illa. My colleagues. Ja, det kan vi göra. Det här var då allt för den här videon. Vi kan ifrågasätta hur många poäng mamma fick. Ja, och inte. Jag blev lite besviken. Det gick så bra i början, men sen gick den utför. Men om ni tyckte om... Undrar för mitt ljud är så på. Hoppas på det. Om ni tyckte om den här videon, ta i så fall och tryck tummen upp. Och vill ni se fler videos där mamma gissar YouTubers eller där jag gissar YouTubers, ta gärna och kommentera det. Jag i så kan fall inte gissa fler. Det finns ju ännu jag fler. Känner inte till fler än de här få. Sant, då får jag gissa. Vill ni ha en sån video, ta gärna och kommentera. Och glöm inte att prenumerera och klicka i ringklockan så att ni får en notis varje gång jag lägger upp en ny video. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Nailed it! Här har du dina strumpor tillbaka.